tillväxt, det är inget fel med tillväxt. Den kan vara både positiv och direkt nödvändig. Men det finns också problem. Jag ska med mina duploklossar illustrera detta. Jag bygger 1, 2, 4 dubblar i varje steg. Detta är exponentiell tillväxt. Kan beskriva vad som helst som växer med samma procentsats. Bankboken, 1% ränta, fördubblas på 70 år. Bakterietillväxt, då går det så fort som 20 minuter mellan fördubblingarna. Min tidsskala låter en kloss motsvara 35 år. BNP i Sverige eller Västland växer då på detta sättet. På en mansålder, 70 år, en fyrdubbling. Som om inte det var nog. Detta är som det ser ut i tillväxtländer, hyllade av de som förvaltar våra pensionspengar. Om jag skulle bygga en stapel till skulle den bli hög som ett sexvåningshus. Detta är förstås inget bevis. Jag kan inte gå med detta till en professor i nationalekonomi. Det är bara plastleksaker. Men jag är säker, ett barn förstår att detta inte fungerar. Och jag undrar om inte också en välutbildad ekonom eller en politiker inser att vi har ett problem. Om man ser sig om, det finns mängder med goda exempel på tillväxt. Ett barn som växer, antal lämlar eller för den del ett företag som expanderar. Och det är inget fel, tvärtom, ofta livsnödvändigt. Men, ser man sig om i naturen, det finns inget exempel på tillväxt som är obruten. Den avbryts alltid på ett eller annat sätt. Varför skulle BNP vara det enda undantaget? Den udda fågel som bryter alla kända mönster. Som fortsätter, växer i det oändliga.